Då vill jag ge en hälsning så här i stilla veckan när vi förbereder oss inför påskhelgen. I år så är det oundvikligen så att våra tankar går till den oro som är i världen utifrån det krig som pågår i Ukraina. Och jag vill påminna om att det är möjligt att få samtalsstöd för den som så önskar. Det är bara att höra av sig till någon av våra präster eller diakoner. Och vi har ju tystnadsplikt som du säkert vet. Våra kontaktuppgifter finns lättast på vår hemsida att få tag på. Så finns det ju också alltid varje kväll och natt mellan 21 och 06 möjlighet att ringa till jourhavande präst. Kan man vara helt anonym och det är ju på journumret 112 man ringer och frågar efter jourhavande präst. Sedan har vi ju också i våra gudstjänster att vi ber för situationen, för alla utsatta, för de som kommer hit på flykt. Och sen så arbetar vi också en hel del med att få ett bra mottagande för människor som har tvingats hit på flykt ifrån kriget. Och det har ju redan nu kommit människor på flykt ifrån kriget i Ukraina till Mellansel och Björna. Och vi kan nog förvänta oss att det kommer komma till fler utav våra församlingar innan kriget är slut. Och i Mellansel och Björna så har det varit ett stort engagemang i mottagandet där vi ifrån församlingarna har fått spela en viktig roll. Men inte minst så har nätverk med organisationer, föreningar och ideella krafter gjort att människor som kommit hit har blivit väl emottagna. Det har också påbörjats språkundervisning och vi kommer att bjuda in till församlingens verksamheter och gudstjänster. För dig som vill engagera dig mer så finns det också möjlighet att ge bidrag till ACT Svenska kyrkan. Igår på Palmsöndagen så avslutades ju fastekampanjen som i år blir särskilt angelägen utifrån den oro som vi ju medvetna om finns i världen. Där ACT Svenska kyrkan genom sina olika syskonförsamlingar, vänsförsamlingar och organisationer kommer till de som behöver det i alla länder egentligen runt om i världen och också i Ukraina. Så ditt bidrag där kommer till god användning och behövs. Så tänker jag så här när vi går fram emot påsken, att påsken på många sätt rymmer hela det som är livet. Där det går ifrån den djupaste utsatthet, ensamhet, smärta och förnedring och död till glädje, uppståndelse och framtidshopp. Så får vi, tänker jag, därför inrymma också det som i våra liv och den oro som finns i världen i vårt påskfirande och hoppas på att det också kommer efter den jobbiga, svåra tiden en ljusare framtid. Med det vill jag önska er så småningom en glad påsk.